Hallå där allesammans, Sorius Atif här, tillbaka med en nytt karriärläge-episod. Detta är episod 6 tror jag hoppas verkligen jag har rätt, 6 eller 7, jag vet inte. Men vi börjar direkt med att Vertonghen har ett rött kort efter förra matchen, som jag glömde visa, förlåt mig. Men jag vet inte, ibland när man editar så glömmer man bort viktiga saker. Och när det inte är ett mål så kanske man inte ser det när man editar. Men i den första matchen så möter vi Everton. Och jag vill bara säga detta innan, att jag tittar på Chelsea-Arsenal-matchen nu. Om ni inte vet, som ni säkert inte vet, för jag tror inte jag har sagt det, men jag hejar på Chelsea i Premier League. Och jag har faktiskt gjort det ett par gånger. Jag har faktiskt varit vid Stamford Bridge när jag var i London för ett par år sedan. Så det är rätt så coolt. Så om de Chelsea mål så kanske jag kommer inte skrika, men jag kommer att säga yes och säga det. Men som ni såg i försäljningen hände ingenting. Det var en chans av Defoe. Men jag slarvar här med Barkley. Och det här tycker jag faktiskt Everton borde ha gjort 1-0. Men det gjorde de inte. Men jag gör ett byte här med Sandro. Eller jag brukar alltid byta ut Sandro och ta in Huddlestone eller Sigurdarsson. Eller vi kommer inte ihåg vad han heter. Men den andra centrala defensiva mitten. Jag brukar ta in dem. Men Gareth Bale i 73 minuten, vilken vänster fot han har. Det blir nästa mål varenda gång. Vet du, det är straff i Chelsea-matchen nu tror jag. Jag säger om det är mål, förlåt mig, det var därför jag stannade. Men väldigt snyggt mål av Gareth Bale. Och 90 minuten här kommer Gareth Bale igen, skjuter väldigt fin räddning, reflexen av Tim Howard. Men så slutar matchen och vi vinner 1-0. Och det är viktiga 3 poäng för oss, tycker jag i alla fall. Och som ni ser så ligger vi 2 i tabellen. För Chelsea spelar som, de spelar jättebra. De har förlorat en match, och det var mot mig, och fått en oavgjord. Och det såg att Indien och Bolivia ville ha mig som manager. Men kolla här, Sverige vill ha mig. Eller vill ha mig, det där låter väldigt fel. Det blev 2-0 här. Lampard gjorde mål, gött på straff. Väldigt snyggt mål. Men Sverige vill ha mig som manager. Och jag kunde inte säga nej till Sverige, mitt hemland, vad ska man säga. Såklart jag vill ta dem. Och det ska bli väldigt kul att spela med Zlatan. Och mitt mål är att försöka vinna 2014, försöka vinna VM. Om jag kan göra det, jag hoppas verkligen det. Men i den andra matchen så spelar vi mot Swansea City. De har 3 skadade spelare och det är Angel Rangel, Pablo Hernandez och Monk. Jag vet att Pablo Hernandez är höger mitt och Angel Ranger, jag vet inte vad man ska säga. Han är mittback, så de har lite svagare lag än vad de brukar ha. Men som ni såg, Chelsea leder fortfarande. De är helt överlägsna i tabellen just nu, men jag försöker hänga med. För jag måste vinna nästan varenda match för att jag ska hänga med. Men Dembele passar Defoe, tillbaka till Dembele. Väldigt nära att Dembele nickar in 1-0-målet. Men det räckte inte. Men 45 minuter in, Dembele skjuter. Väldigt bra räddning av målvakten. Kommer inte riktigt ihåg vem det är. Och men på den här hörnan som kom av den räddningen så gör Sandro mål. Väldigt snyggt mål av Sandro. Och här också i 45 minuten så gör jag ett till mål i 45. Väldigt snyggt fake shot cut inside av Defoe och han gör mål. Väldigt, väldigt snyggt faktiskt av honom. Rätt så konstigt att jag kan göra 2 mål i 45 minuten. Men jag vill faktiskt berätta lite om det. Att jag spelar online en match och 45 minuten, den var i minst 10-20 minuters såna här in-game minuter. Det var sjukt, den var jättelång och han gjorde 3, det blev 3 mål i 45 minuter. Jag tänkte visa det om jag hade spelat in, men jag glömde det, vilket är rätt så otur. Jag skulle ha gjort det annars. Men 80 minuter in, vilken tackling av Walker som gör att bollen går över till över ribban. Och Dempsey på kanten, jag tog in Dempsey som sagt. Dempsey passar in till Defoe och Defoe kommer in och gör mål. Jag vet inte riktigt hur han fick in den där, rätt så dåligt om sånt till målvakten, som jag tror det är Worm. Den nederländska eller holländska målvakten tror jag han är. Men det var matchen och vi får poäng till. Så väldigt bra start på detta episodet. Det kommer vara 4 matcher, men väldigt bra start på detta episodet. 2 vinster och inte ett endast insläppt mål. Men vi är fortfarande 5 poäng efter Chelsea. Jag vet inte hur bra de är, men de spelar som riktiga gudar, vilket är rätt så kul att se. Men jag vill gärna vinna. Men jag vill i alla fall komma in i Champions League
För att målet med den här serien är att vinna Champions League med Tottenham. Och just nu ser det rätt så bra ut. För nästa säsong kanske jag till och med kan göra det. Och jag vill också berätta lite det att förlåt att jag inte har laddat upp någon vägen till Division 1. Jag har bara inte haft tid att spela det. För att karriärläget tar så lång tid att göra. Eller jag ska inte säga så. Men först vill jag bara att ni ska se den här frisparken av Gareth Bale. Helt perfekt frispark av Gareth Bale. Hans frisparkar är sjukt bra, de är jättebra. Väldigt klassspelare. Och det är en väldigt snygg frispark. Och han är 88 eller 87 overall, vilket gör att hans frispark är ännu bättre. Och jag gillar frisparken när han står så, för att den blir så perfekt. Begovic är det i mål. Ja, men det är Stoke City, så Begovic i mål. Väldigt nära att han tar den, men direkt inte perfekt frispark. Och det var det enda som hände i halvleken. Men som sagt, vägen till Division 1, det kommer komma tillbaka igen. Jag ska spela in lite idag tror jag. Men jag hoppas verkligen att jag vill gärna bli färdig med den serien. För att jag tycker det känns rätt så dåligt av mig att bara börja en serie och sen aldrig göra färdigt den. Så jag ska försöka göra det. Och unika lag. Det är också en ny serie. Men det är inte en serie man behöver göra hela tiden. Men jag ska göra en serie. Fast på Ultimate Team tror jag. När jag... jag vet inte vad jag ska göra. Typ som unika lag att jag ska göra. Jag vet inte hur jag ska göra det. Men på något sätt. Men vi vann matchen 2-0. Så inte ett enda insläppmål. En 6-0 har vi i detta episode. Vilket är väldigt bra. Till och med 7-0 tror jag. Jag vet inte. Men jag tittar på Per Nilsson. Han var väldigt, väldigt seg. Och då tog jag in Mellberg för han är bättre. Han är inte snabb heller. Men han är ändå bättre. Men annars såg det rätt så bra ut. Isaksson är faktiskt med på... han är med på karriärläge men inte på Ultimate Team, för han spelar i turkiska ligan för ett konstigt lag. Jag vet inte vad de heter. Men vi har Mervan Celik och jag tror det var han som spelade Gais. Så han är väldigt bra faktiskt. Force of skills, force of weak foot, 22 år. Inte den snabbaste men han är stark också. Väldigt balanserad spelare. Väldigt bra faktiskt. Men i den här sista matchen så möter vi Aston Villa. Och som du ser, vi ligger fortfarande tvåa fast förvunnit de här matcherna. Chelsea, det ser inte ut som de kan förlora. Men jag hoppas verkligen när jag möter dem senare att jag kan vinna mot dem rätt så stort så att de tappar poäng. Men någon gång måste de tappa poäng, det känns löjligt. Men Aston Villa kommer väldigt nära här, jag tror det var Darren Bent med en bra nick. Väldigt nära av Darren Bent. Adebayor skjuter också, rätt så nära av Adebayor. Och jag gillar faktiskt att spela med Adebayor. För jag tror Adebayor var runt 32-33 och rätt så seg. Men han och inte force skills, men han är mycket bättre än jag trodde. Men jag kommer sälja honom och det vet ni, för jag har sett väldigt många kommentarer att jag ska köpa ett par spelare. Och det är väldigt svårt att jag ska kunna köpa alla spelare, men jag vet inte, jag kanske ska köpa någon spelare som jag hittar själv. Typ som någon som är snabb. Jag vill ha en spelare som är snabb och stark, så jag kanske ska köpa Emenike, jag såg det i kommentarerna. Visst, bara för att KSI använder honom i... på Ultimate Team betyder inte att jag inte kan använda honom på karriärläge. Jag vet faktiskt inte hur gammal han är. Men jag tror faktiskt att han är ett väldigt bra köp. Men det kanske finns någon annan också som jag kan ha. Så jag ska leta lite på transfermarknaden innan nästa episodet. Och leta efter några spelare. Men vi släpper in vårt första mål här. Och det är 79 minuten. Jag vet inte vad han heter. Bent i alla fall. Och det var det första målet vi släppte in. Men... det jag släpper inte in så många mål känns som. Jag gör ett par och inte släpper in så många. Och Steven Ireland kommer väldigt nära där. Jag tror det var Ireland. Jag vet inte om jag tror det. Nej, det var det inte. Men det var matchen. Vi vinner 2-1. Adebayor 2 mål. Darren Bent 1 mål. Men med det försvaret jag har så är det löjligt bra ändå. Och jag hörde i kommentaret att ni vill se squad report. Så här är det. Lloris har gått upp till 88. Walker också har gått upp. Colker går upp väldigt bra. Alaba är 78 nu. Ramirez är 82. Sandro har gått upp med 3, vilket är väldigt bra. Lennon står kvar, vet inte riktigt varför. Gareth Bale är 87 nu. Dembele är 81. Defoe, som faktiskt är 30, är 82. Sigurdsson har också gått upp. Dempsey går inte upp så mycket, fan är det så gammal. Gomez, han är, mår inte så jättebra. Så jag kommer sälja honom i januari och köpa en ny målvakt. Scott Parker har gått ner, fan är 32. Kulishin är också, fan är 39. Och sen... här är det massa unga spelare som har gått upp ett lite, men inte jättemycket. Och Vertonghen som har varit skadad nästan hela säsongen är i dålig form. Ja, Friedel har gått ner med 4. Gallas har gått ner med 4, för de är så gamla. Och här är massa lånespelare. Men jag hoppas ni tycker om detta episod. Och nästa episod kommer snart, men vi ses. Hej då.